Okej, okay, eh, 13.53 På en badort finns det två firmor, A och B, som hyr ut cyklar. ofta är det, det kostar i kronor att hyra en cykel X dagar. Så i pratar om kostnaden, X pratar om hur många dagar vill man hyra. Och firma A tar betalt varje, varje dag 95 och firma B arbetar 245 direkt i handen och sen 60 dagar per timme. Eh, hur många dagar måste du låna? Därför du måste kunna tänka att det lönar det att, att eh, ta firma A till hur, hur många dagar Så om du tänker på vistelse för längre, en längre period. Kanske det är bra att titta på dem bägge två. Så ska vi titta den grafisk på Räknare står här, så jag tar fram min, min, min räknarskärm. Ser ni där. E Meny, graf. Så här är jag funktion 95x. Då så. Och sen den andra 245 plus 60x. Nej, det blev fel. 245 plus eh, 60x. Nu är det bättre, ser bättre ut och jag ser ingenting så kan man zoom, zooma den, auto och hoppas vi att vi ser den. Där ser du det. Ser ni dem? Och vill man veta är det, hur många dagar, G-sold, intersection. Där är det. Du behöver sju dagar, en vecka alltså. Att de blir likadana, samma pris på sju dagar. Så om ni lånar mindre än sju dagar det, då tar ni eh, Firma A. Vill ni låna 7 dagar, det spelar ingen roll. Vill ni låna mer än 7 dagar, så jag skulle vilja välja eh, för Firma B. Det är den som, som grejen med den. Så när ni går till göra eh, offerter sen, eller budgivning eller sånt, ni måste jämföra enligt Så Vi har sett den, 7 är lika med x är lika med 7, y är lika med 665. skriver här nu direkt så att vi skulle lösa också algebraisk. Så har vi x är lika med 7 och i ska vara 665. Det är den som vi vill leta efter i b. Y är lika med 95 och sen Y är lika med 245 plus 60x. Som jag har 95. Alltså de är lika. X är lika med 245 plus 60x. Så den här är en ekogon nu. Minus 60x. Minus 60x. Så har vi 35x. Är lika med 245. Dividerat med 35. Dividerat med 35. Så x är lika med. Titta på min miniräknare. Men nu. Eh, ano. Eh, 245 dividerat med 35. Så får jag 7. Så har vi fått 7 redan. Hur mycket kostar det? I eh, är lika med 95. Multiplicerad med x som är 7. Så jag hoppas att det här är 665. Och jag ska titta på min miniräknare gånger 95. Det måste vara 665. Så har ni löst grafisk, som ni, vi har gjort på, på vår miniräknare, och sen algebraisk. Algebraisk är hela tiden antingen substitution eller additionsmetod.